Tjena! Så i samarbete med Dirt 4 ska jag och Kulan från RMM köra lite rally helt enkelt. Jag kommer sitta här medan Kulan kommer köra. Exakt, det är jag som ska köra den här bilen. Ja. Jag ska alltså köra Dirt 4 samtidigt som jag åker. Det kan bli jävligt skoj. Yes. Jag kommer drifta som en galning. Så bara snälla. Tänk på att det är halt nu alltså. Nej. Alltid de där jävla korna alltså. Däcken det. Det här är inte så jävla svårt faktiskt. Är det inte svårt? Nej, jag bara... Oh, jävlar, okej, okay, det är jävligt svårt. Man kör ju first person så det är som det är jävligt svårare. Han är bra. What the fuck? Åh, oh, jävlar. Alltså, vet du när man kör det? Såg du det? Nej, jag måste koncentrera mig på gameplayet. Jag svettas ihjäl alltså. Jag vet inte ens när jag kör rätt håll nu alltså. Hur går det då? Ja, det går bra. Nej, jag försöker bara alltså, göra så att vi inte dör. Nej, men det går asbra nu. Jag bara väntar och sånt. Det är så jävla varmt i den här bilen. Vi kör in i skogen här. Jävlar, vilken början jag tog där då. Ah, fuck, jag kraschade i ett träd. Jag kommer för fan svettas ihjäl alltså. Jag är så jävla varm. Ja, jag är på banan nu igen i alla fall, det är bra. Fan, kraschade jag skylt. Det blir ju fan bra feeling när man kör det där, när du kör alltså. Ah, fan. Oh. Nej, jag tror jag... Vad fan är det nu? Oh, shit alltså. Jävlar. Fy. Oh, helvete. Fan. Jag är så jävla svettig alltså. Jag kan säga direkt att det var jävligt svårt att köra spel när Kulan kör. Vet du, yeah. Det var så nära att jag smällde i de här svarta grejerna. Ja, jag såg det. Hela tiden. Jävlar. Åh, oh, jävlar. Alltså, vet du när de körde hela tiden? Men om ni ser RMG när de kör, så när de möter L22, så kolla in deras kanal. Då kommer jag sitta och köra. Och jag ska köra Dirt 4. Ja, exakt. Kommer riktigt nice. Tack för en god match. Tack. Brum, brum. Och hur sjukt att den datorn åkte i sönder. Ja, den det klarar sig eller? Ja, jag tror det. Alltså, jag tyckte du att det gick då? Ja, jag tyckte det väl gick helt okej. Alltså jag tappade så mig. What the fucking problemet, han kollade ner i skärmen. Ja, jag såg inte så mycket. Alltså. Jag var så koncentrerad i själva gamen liksom. Så att jag såg inte vad riktigt du höll på med. Men det var feeling bara. Feeling. Och om du vill testa Dirt 4 så finns det en länk i beskrivningen. Det finns på både PlayStation, Xbox och PC. Så checka länken i beskrivningen. Och om ni vill se mer Dirt 4 så vad händer på er kanal? Jo, där kör jag, Jonas och L22 rallybil också. Det blir allt fett. Så glöm inte att checka in det. Och tack så mycket för att ni har kollat på min video. Hej då! Jag tänker att Kulan kan fråga dig hur det gick. Ja. Okej. Okay. Så tycker du att det gick? Det hade blivit roligt. Det hade varit roligt också. Bilen låg i ett biläge, jävligt.